Yule stjerne, kom til meg. Det är då sang på där Carola med igen. Ola var flink och Carola. En skön svensk musik, det är alltså ting. Sätter på några vikingar, de har sån fin. Vikingarna. Det hörde så massa, vet du. Mamma var hem om dagen. Det gick ju i vikingarna och mig till, vet du. Men det är nog så fint. Så därför så började jag höra på Carola. Har du fått upp det här? Ja, den var femman lucka. Morra, då är vi nummer 6. Där är vi. Det blir rent så stasligt det där. Nej, nu känner jag ordentligt att det gläder mig till jul. Ha? Ja, du är alltså flink, syster. Ja. Det ska du alltså ha. Jag ska stå på dagen, jag kan tänka. Nej, det där andra har du att om mamma. Det är jag så bra säkert. Ja, ja, ja. Ja, det. Så, ta i, så. Så, nu kan du ha, så. Där. Nej, så. Det där randet är känt. Det blir ett ordentligt som kosegörn här. Nej, syster, nu ska vi alltså kosa oss med rull här. Det var ju sökigt efter. Jag har ju talat om att laga handtak på honom här. Skjønner det her. Nei, må ikke. Hva det er nå her? Må ikke ta på det. Må ha den her over. Den var ikke fin den. Ja, så vi prøver. Vi har oss et stykke rull her. Ja da. Her har vi virkelig fortjent oss. Ja, men jeg vil jo ikke se. Men her har jeg virkelig vært her hjemme. Du, det er ikke. Det er ikke noe kylling. Nej, så vitt jag vet så hade inte jag några kylling i januari. Så inte bli fulla av antibiotika nu. Ja, men du känner, jag tror det är ganska tryggt allikevel att äta. Du kan spisa med god samvettighet. Det är trots allt bror din som har kylling.